God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Hej! Klockan är 12 nu och jag vaknade. För att nu har det varit så att två nätter i rad så har jag knappt sovit någonting. Liksom igår natt så var jag liksom klarvaken klockan 4 på natten. Liksom och ja, när jag bara låg och vred mig. Så att jag var så trött igår. Oj! Och även i natt då. Ja. Lite så morgon. Det är ju himla härligt. Men ni ska ju få hänga med idag helt enkelt. Idag är det onsdag för mig. Och jag har faktiskt ingenting planerat. Vilket känns väldigt härligt. För att jag har varit igång väldigt mycket de senaste dagarna. Det enda jag har planerat är att jag ska till stallet. Men då är det liksom alltså sent. Men alltså, tanken är att jag ska bara ta lugnt, glida runt hemma. Fixa och dona det som behövs göras. Ja. Lite spridklining kanske. men alltså jag är så kissnödig nu. This girl needs to pee. Alltså gissa en gång vad jag ska göra nu. Skräll. Det var någon som skrev till mig på Instagram att jag har gjort henne besatt av iskaffe. Varsågod, välkommen till klubben. Hoppas du trivs. Jag har ju börjat ta den här magtabletten som generellt har hjälpt rätt bra. Men, alltså jag ska berätta, igår så köpte jag en plocksallad. Jag åt den, det var gott. Men alltså det dröjde inte, alltså inte ens en kvart. För jag behövde kuta till toan. Och alltså min mage var helt kaos, jag satt där liksom och kallsvettades. Och ja, enough said. Så jag vet inte om det är typ att jag är väldigt känslig för typ mycket grönsaker. För det vet jag, alltså färska grönsaker kan kaosa upp magen. Jag ska plocka undan disk nu i alla fall. Och så ska jag göra rent i diskhonen, för där är det gross. Så du ska sätta på en podd och göra det så att jag kanske får lite pepp sådär. Bungalow, she felt so young tonight. She was much younger than the others. Yeah. Feeling like a prisoner there in the light. She stood, she knew they couldn't miss her. Yeah. And then they took her as a want of a lifetime. Yeah. You wrote to me, cause she wanted me. Alltså det är verkligen så himla harmoniskt att bara gå runt och städa. Nu ska vi se. Och jag får typ lite energi av det, för då gör jag någonting hela tiden. Jag ska ta, det har inte jag berättat. Alltså jag har för 17 en solros på balkongen. Det var när vi var hos Karls föräldrar, så jag frågade dem, för då hade de lite solrosor. Jag bara okej, okay. Det blir det bra. Så jag ska vattna den nu. Jag ska visa er. Den har faktiskt inte dött än. Sjukt nog. Här har vi den. Ska bli intressant om det lyckas bli en solros där. Den har faktiskt växt. Alltså kanske en sån här bit. Och bladen har blivit mycket större. För att, alltså, det var redan en rätt stor planta när vi fick den. Mina enda andra levande växter är liksom de här som står i fönstret och den här. Jag klarar inte av något mer faktiskt. Nu ska jag ta och dra igång tvätt. Det känns som att det enda man gör när man är vuxen är för att kunna tvätta. Det är helt otroligt. Och här har vi det, från tvättad tvätt.
feel sad for her, but an order is an order. She was a prisoner there in the light. She stood, but she knew it. Jag funderar lite grann om jag ska åka. För jag har ju jättemånga väskor, men jag har väldigt många som är liksom med korta band. Men ibland känner jag att jag vill ha liksom en sån axel, vad säger man, tvärs över så här, typ när man är shoppar, typ, då pallar inte jag ha typ en sån här grej. Ni fattar, eller typ ärenden och bara inte behöva hålla i väskan typ. Så jag kikade på Åhléns och jag ser att här inne i Karlskrona så har de inne både i så här kedja i guld och i silver. Så jag funderar på om jag kanske ska åka dit och köpa det, för jag såg att det som sagt var inne. Alltså jag har verkligen bara svart på mig idag. Det händer inte ofta. Men jag ska säga er, nu ska vi se om jag kan ställa er här. Det är det jag alltså älskar med kläder och liksom fashion, att man kan verkligen liksom styla sig ut efter liksom vilket mood man har. Och jag gillar ju att vara väldigt så här utåt och alltså mycket färg, ni vet ju liksom hela den här biten. Men ibland så vill jag bara smälta in. Jag vill inte synas liksom att alla ska, för det blir så att när jag går på gatan så kollar ju folk. Dels för att jag är en offentlig person, men också för att jag har väldigt utstickande kläder. Och ibland känner man bara, nej men idag är jag inte så sugen på blickar. Jag vill bara göra mina ärenden och glida runt. Så att då kan man ha svart på sig också liksom. Det är ofta när jag är på ärenden och bara glider runt osminkad i stan som, ja, då orkar jag inte att synas. Jag tycker det är jobbigt att synas. Det är inte så att jag sätter på mig färgglada kläder för att jag vill synas, utan det är bara det jag tycker är fint. Men det för med sig att det syns. Men i alla fall, det blev det här. Detta är en klänning från min tredje kollektion med Naked, som jag släppte för ett år sedan nu. Kära någon. Så där, parkering är igång. Nu så ska jag bara snabbt in ut Åhléns. Och se ifall de har dem där nu då. Så där, det tog mig exakt 5 minuter. Jag köpte både guld och silver, det då, till väska. Kostade 149 kronor, så det var ju hur bra som helst. Nu ska jag dra mig hem och fortsätta städa eller vad jag ska göra. We do love our bills, huh? Men alltså, lilla gubben. Så, den här högen av skrammel. Så, först har vi en guldkedja som man kan ha väskan så här. And then we have the silver one for my bag, which has silver hardware. Det var ju jättebra. Då är det problemet löst. Snabbt och smidigt. That's how we like it. Hickigos. Ska vi fira midsommar hos dina kusiner? Jag får se, jag måste ju vlogga, det är midsommar, hallå. Och jag är så taggad, för jag har ju beställt en riktig krans, alltså som, alltså från en blomaffär. Annars har jag typ bara haft plast tidigare år. Nu har jag bytt om och jag ska helt enkelt dra till stallet. Hej hästarna! Hur härligt. Får
komma ut lite. Nu, det känns inte allt för varmt heller. Så det är skönt. Hej Memphis. Hej gruppen. Hej. Står du här och äter, va? Jag står här och äter. Med kompisarna. Ja. Vet du vad klockan är nu eller? Klockan är 20:10 och jag lämnar stället nu. Jag var, efter jag hade ridit så fyllde jag vatten i hagen. Så det tog ett tag. Och sen så stod vi bara och tjötade dem jag red ut med. Men det är alltid jättetrevligt att bara spontant stå och prata liksom. Det är ju jättekul att ha någon i stallet som man kan hänga med, rida med, snacka med liksom, så det är ju jättetrevligt liksom. Och nu är det dags att åka. Oj, de är så glada hästarna. Jag vet inte om ni ser dem. Där är Memphis. Hej då Muffe. Hej på er. Åh, sötisarna. Nu ska jag ge mig hemåt, se om jag hittar någon parkering i närheten. Och sen så, alltså jag är inte sugen liksom på att ställa mig och laga mat nu liksom. Jag har ju heller fresh, men det kommer jag inte palla liksom ju. Nej. Men jag ska nog ta och käka lite yoghurt med müsli. Det är ju gott. Ja. Jag kommer på något. Jag ska duscha för 17. Åh, vad jag längtar efter en dusch. Alltså jag kom hem och bara hoppa in i duschen i första ordet. För jag känner bara, allt jag vill just nu är att ha en dusch. Och så äter jag lite grann. Och min ena tå mår så jättebra. Jag har haltat hela dagen, hörni. Så att jag har allsållösning och götta på där. Så att det inte blir infekterat. Det är ett sår. Så det är skitont. Klockan är nu 20:11 alltså. Hej Kasper. Och jag ska ta och sätta mig framför tv nu. Så ska jag köpa. Jag menar jag ska käka lätt saltade chips. Så gott. Men jag ska ta och avsluta nu. För nu kommer ni inte se något roligt mer. Jag ska bara kolla på tv. Innan jag lägger mig. Men ta super gärna och gilla den här videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!